Hej och välkomna tillbaka till kanalen och en ny vlogg. Vi har fixat lite här nu på morgonen. Bytt sand i lådorna, städat dem och sånt. Jag har slängt in en maskin med tvätt. Jag planterade faktiskt lite grejer igår och satte upp lite belysning och sånt. Jag filmar faktiskt det, så jag tänkte att ni kan få se när jag gör det nu. Jag tänkte sätta upp den här ljusslingan nu. Så det är solcellslampan. Den tänkte jag sätta längs med här. Så jag använder såna här strips. För att sätta fast dem. För vi har ju liksom ingenstans där vi kan, jag menar, så dra igenom dem. Så jag fäster dem så här. Så här blev det. Tanken är sen här att vi ska köpa som bambu så vi kan sätta upp här och typ dit där. Samma sak på den sidan. Bambu så där. Jag har lagt filtarna lite längre in så att de inte ska bli så blöta om det regnar. Jag tänkte så spenaten nu. För jag har såna här blomsterlådor. Och jag har tagit hål i dem. Som ni kan se. Så jag ska inte behöva ha läkarkulor i dessa för vattnet ska kunna rinna ut. Så jag tänker att jag ska sätta spenat i en sån här. Kolla så fint solen lyser in. Den kommer därifrån. Det är inte jättevarmt. Jag har jacka på mig. Vad kan det vara? Typ 14 grader. Det är ändå behagligt. Och katterna tycker om att vara ute på balkongen jättemycket. Jag tänkte sätta dessa också. Bönor. Ät inte jorden. Jag har även satt fler fröer i den sista lådan nu. Och då satte jag den här. Och sen så satte jag den där. Så det var allt jag lyckades göra igår. Jag fick ett ryck där på kvällen så jag planterade lite och så. Men nu så ska jag ut och gå. Gud vad trött. Jag är hemma i alla fall. Fräscha till mig lite. Jag skulle ju köra och handla jord och sånt själv. Men sen kom jag på att jag kommer inte orka bära upp det själv. Så jag ska vänta tills Ebba är färdig med sitt. Så nu ska jag öppna balkongen. Släppa ut katterna. Det har de velat hela dagen. Kolla nu. Vi går ut. Oj vad kul. Vi var och köpte läkarkulor och jord. Så nu ska jag plantera resten. Så nu har jag planterat lite olika grejer. Det blåser väldigt mycket här så jag hoppas det hörs ändå. I den och den har jag satt. Jag har satt några blommor. Så det kommer ju se fint ut sen när de har börjat blomma. Nu ser det ju väldigt tråkigt ut. Ja, det var det jag satt igår. Så satte jag den här typ spenatliknande grejen där också. Jag ska se om jag kan få liv i de två. Här så satte jag morot och palsternacka. I de som hänger där så är det dill och
och basilika. Jag tog in katterna och gick in för alltså det är inte särskilt varmt ute. Så det är kallt även med jacka. Vi köpte glass. Så jag tänkte ta en. Siri är helt galen, hon springer på väggarna typ. Eller hur, bussen? Eller hur? Ja. Så man får tryck nu. Japp. Jag väntar bara på att Sebbe ska spela färdigt. Sen så ska vi ta disken tillsammans. Och sen så ska jag börja på pizzadegen. För vi ska ha pizza idag. Så jag tänkte visa er hur jag gör skitgod pizza. Och jag använder Icas pizzadegsrecept. Varför gör du det här? Två portioner. Flau. Alltså sen när jag håller på med lite annat här. Yes, Sebastian. But you, little bitch. Är jag en liten bitch? Du kan inte ens ha mjöl själv. Nej, men jag tänkte ta det själv. Jag bara berättar för dig. Ja, just det va. Till tomatsåsen så har jag bara passerat tomat, oregano, lökpulver, svartpeppar, salt. Jätteenkelt. Sen är det bara till att blanda ihop. Jag har även plockat fram lite champinjoner som jag ska skölja av. Och sen så har jag såna här kronärtskocksbottnar. Jag skulle egentligen köpa kronärtskockar. Men det blev kronärtskocksbottnar istället. Men det funkar säkert jättebra. Sen så har vi mozzarella. Sen så har jag till Sebbe. Han ska ha såna här skinka på sen. Och sen har vi rucola. Och chèvre. Sen tänkte jag typ ha på valnötter och honung på min också. Så jag hittade honungen. Och some well nuts. Jag kan säga redan nu att alltså det står att man ska ställa den ja, men i små bitar. Typ blött. Eller täcka det med blött. Och har det 5 timmar i kylskåpet. Det kan ju säga att det gör inte jag. Så jag börjar med Sebbes pizza. Och den ska bara ha ost och champinjoner på sig. Jag ska upp så jag är revered. Så jag behöver 12 000 reputation till. Okay. Reputation får man när man gör saker åt en faction. Okay. Så när man är sända mot factionen så ger de, så tycker de mer om dig. Mm. Jag och Sebbes pizza är klar. Min är där inne. Var den god? Den var jättegod. Fantastiskt god del glöder. Du finfördelar skinkan. Ja, vad det var ännu. Kolla så gott. Men sluta äta upp min mun. Kan du pussa som en normal människa? Okej. Okay. Så, nu är klockan 3:30. Det är dagen efter. Vi hade en jobbig kväll igår. Vi märkte med Selma, alltså redan tidigt på morgonen igår, att hon inte var som hon brukar. Hon var väldigt slö, hon ville inte bli klappad, hon ville absolut inte leka. Hon ville inte äta godis, hon åt typ ingen mat på hela dagen. Vi klämde liksom på henne men vi kunde inte hitta någonting. Men senare på kvällen när hon låg i sängen så råkade jag komma åt ett område på henne. Och då reagerar hon jättemycket. Och alltså Selma är så här att man får göra vad man vill med henne. Hon säger aldrig till. Liksom hon risar aldrig. Hon bits aldrig. Men när jag tog henne där så bet hon mig i fingret liksom. Och hon visade verkligen att hon hade väldigt ont. Så vi var ju väldigt oroliga. Vi hade ett samtal med First Vet. Och de sa ju att vi skulle åka in till veterinären dagen efter. Så vi har varit hos veterinären typ hela dagen idag. För vi fick ju sitta på akuten. För det fanns inga lediga tider. Men hon hade feber i alla fall. Men sen verkade hon inte ha ont.
Och när vi släppte ut henne i rummet, undersökningsrummet, så, ja, men så fick vi lov att klappa henne och hon spann. Och det gjorde hon inte överhuvudtaget igår. Så hon verkar må mycket bättre och hon hade inte ont när hon klämde på henne och sånt. Så det verkar inte vara någonting allvarligt. Så nu är vi hemma. Rogge har varit här och hämtat bilen för den ska på besiktning. Nej, inte besiktning. Service. Ja. Så där sitter hon. Söta lilla Seima. Eller hur? Nu vill du sitta normalt också. Det är konstigt. Ja, hon hade jätteont igår. Så. Men det är skönt att det inte var någonting. Så får vi se nu i några dagar. Hur mår? Om det blir sämre igen så får vi ju ta dit henne. Ja. Det är så många grejer man glömmer bort när de tänker på sina kompisar. De tänker på att de alltid borde vara med fast. Gott. Gott ut. Nej, alltså. Herregud, vilken dag det har varit. Och vilken dag det var igår. Så vi var verkligen jätteledsna igår. Och vi var jätterädda att det var någonting jätteallvarligt som hade hänt. Men som tur så verkar det inte vara någonting. För att hon mår mycket bättre idag. Jag var även iväg på en arbetsintervju i morse. Så jag var uppe ganska tidigt. Alltså det är så konstigt för typ så här. Alltså jag vill ändå berätta om min upplevelse för er. Men sen samtidigt så kan jag ju typ inte berätta det. För att det är typ konstigt om det kommer ut. Fast sen i och för sig den här vloggen kommer komma upp. Alltså ett ganska bra tag efteråt. Så jag kan ju typ berätta det. För jag kommer antagligen veta då om jag har fått jobbet eller inte. Men ja, det kändes inte bra. Väldigt konstigt. Alltså de verkade inte. Alltså det är så här för ett bemanningsföretag. Så jag har redan liksom träffat bemanningsföretaget. Och de var liksom nöjda. Och ja, men alltså tyckte att jag var en jättebra match på för jobbet och liksom för arbetsuppgifterna är jag det för att det är exakt det jag gjort innan. Jag jobbar bra som truckförare och jag har gjort det typ i 2 års tid och jag har ju liksom arbetslivserfarenhet och ja, men kan det jag ska. När jag var ute på företaget, de verkade inte ett dugg intresserade och alltså det första han som, alltså för det första så träffade jag inte ens den människa som jag skulle träffa. Så det var väldigt konstigt. Eller det första han sa när ja, men vi satt oss och intervjuade och han bara, jag har inte hunnit läsa igenom ditt CV än. Och han bara, nej. Ja, det är ju bra att man har förberett sig lite. Nej, men alltså jag tycker bara det är lite konstigt. Alltså man kanske gör det innan en intervju. Alltså jag kan väl känna, det är väl det minsta man kan göra. Eller? Nej, och liksom han ställer knappt några frågor och jag berättar i princip bara liksom vad jag har jobbat innan. Men han ställer ju liksom inga frågor om vad jag hade gjort och så här. Ja, alltså det var väldigt kortfattat och sen så frågade jag liksom, ja, men min fråga var lite så här, ja, men hur ser rasterna ut och så här, för att jag är inte jätteintresserad av att jobba som jag har gjort innan, där jag liksom inte har hunnit äta under en dag för att jag inte haft någon ordentlig lunchrast och så här. Och han bara, ja, men vi har 20 minuters rast på en hel arbetsdag. Och han bara, ja, jo, det låter ju jättetrevligt. Så nej, alltså det kändes inte alls bra och det kändes inte alls som att de var intresserade av mig, eftersom de inte ens, alltså, eftersom de inte ens var förberedda när jag kom och så här. Jag vet inte, jag är bara så trött på att alltså söka jobb till olika bemanningsföretag och sånt här. För det är alltid samma klydd och det ska alltid klydda med att ja, men de säger att de är jätteintresserade. Och sen så ska det ta 200 år innan någon gör svar och folk återkommer inte. Och eftersom det går både genom bemanningen och företaget som kanske vill ha en så går det liksom fram och tillbaka och det är ingen som vet någonting och alltså det är bara skitstörigt. Det känns aldrig som företagen som liksom, ja, men vill ha in bemanning. Det känns aldrig som att de företagen är seriösa företag för att de, ja, men typ de har ingen framförhållning. De är typ inte intresserade när man kommer på intervju och ja, men alltså bara sådana här jättekonstiga saker. Jag har ju fan skitdåliga erfarenheter av
Ja, men genom bemanning och så här. Och sen så tycker jag ganska ofta att jag stöter på ganska mycket jamma fördomar mot mig bara för att jag är kvinna och det är ett ganska mansdominerat yrke på de flesta arbetsplatserna, så jobbar jag typ bara män och det känns verkligen som att de skriver ja, men vi ser gärna kvinnliga sökande, men när man väl kommer dit så är det inte så, utan det är bara för att det ska se bra ut. De vill inte ha kvinnor där helt enkelt. Jag känner ganska ofta att eftersom detta är ett yrke som jag ändå jobbat i ganska länge och jag har ändå varit på väldigt mycket intervjuer och så här, för att jag, även när jag haft jobb så har jag typ velat byta och bla bla bla, så känner jag att det är ofta där det ligger. Alltså om man kommer på intervju så är det oftast, ja men när de typ säger att man är kvinna så är det lite så här, de bara, ja men klarar du verkligen av det här jobbet, kan du verkligen köra truck och orkar du lyfta en planka och ja men alltså sådana här saker. Jag tycker det är väldigt mycket, ja men sexism mot kvinnor inom det yrkesområdet, vilket är jättetråkigt. Men sen samtidigt så tänker jag så här att det är jävligt tur att jag inte hamnar på ett sånt ställe, för jag hatar att jobba på en arbetsplats där det bara är män. För män är inte särskilt roliga. Men alltså det är bara så tråkigt när man liksom så här, ja men tar sig tiden och tar sig dit, köra dit och man själv liksom försöker komma dit och göra sitt bästa och så har de typ redan bestämt sig förväg att de inte ens är intresserade liksom, då kan de ju bara, ja men typ ringa en istället och ha en telefonintervju eller någonting. Så slipper liksom jag ta tid av min dag. Alltså jag blev bara lite irriterad. Det stör mig lite att jag är på det sättet. Jag tänkte lägga den här ansiktsmasken här där jag har ganska mycket på. Nej men alltså jag har bara varit så jävla orolig hela dagen på grund av Selma. Även fast det känns lite onödigt att vi liksom körde till djursjukhuset. Vi fick ändå sitta där i typ 4-5 timmar. Och det var svindyrt. Över 2000. Och sen så kändes det lite dumt att vi typ tog på deras resurser. För att de hade jättemycket att göra. Det var därför vi fick vänta så länge. Och så kom vi in där och så mår Selma typ helt plötsligt bra. Fast att hon mådde skit igår, alltså hon hade verkligen jätteont. Men veterinären sa det att hon, alltså hon kan typ ha sträckt sig eller någonting. Så sa hon även att Selma var jättefin och duktig. Men alltså Selma är faktiskt jätteduktig. Hon är väldigt duktig när hon är hos veterinären liksom. De får klämma och känna på henne hur mycket som helst och för hon sa det innan hon började klämma. Hon bara, ja, ibland så behöver vi ge katter lugnande och så här. För att kunna genomgå hela hälsoundersökningen liksom, för att ja men katter tycker inte om när man klämmer och känner på dem så mycket. Men Selma gick det bra med, hon var jättesnäll. Så jag behöll i henne lite och klappade henne lite och det gick jättebra. Verkligen en dröm att ha med till veterinären. Siri däremot inte lika duktig. Hon blir galen, man har fått lov att hålla fast henne och sånt här. De senaste timmarna, jag har haft så jävla tråkigt. Jag har försökt att fixa i sovrummet. Men det är ett hopplöst fall. Och sen så är jag skitsur för att sänggavlen som jag vill ha, det ligger ute på Blocket. Det är någon i Svedala som säljer den. För 400 kronor. Och den kostar över 1000 kronor i vanliga fall. Och jag hade så gärna velat köpa den. Men ja, jag kan inte köpa den för att jag har inte pengar till det just nu. Så jävla tråkigt, för jag hade verkligen velat ha det. Det är en sänggavel från Ikea, Brimnes, vad man heter. Så den är av vitt trä och så är det liksom så här hyllor. Om den går ut en sån här bit så är det hyllor in och sen så kan man, ovanpå sänggaveln kan man ställa saker. För jag vill inte ha kvar vår sänggavel, jag är så jävla trött på grått. Jag tycker inte grått är snyggt längre. Jag vill ta grått tyg. Så jag vill inte ha vår sänggavel mer. Utan jag vill byta ut det till den. Och så nu så fanns den ju så billigt. Och liksom färdigmonterad och allting. Så kan jag inte köpa den. Nu har jag stått och pratat alldeles för länge. Vloggarna blir alltid så himla långa när jag gör så här. Jag ska hålla chatten.
Och jag ska säga hej då och tacka er för att ni har tittat på vloggen. Katja. Glöm inte att prenumerera på min kanal och glöm inte att lämna en kommentar på videon innan ni lämnar den. Så ses vi i nästa video. Hejdå!